Två. Kör! De är iväg i V64:ans femte avdelning. Dagens dubbel ett. Invändigt försöker två Tight Tech att försvara ledningen. Men det går inte. Här kommer fyra Great King Wine. Fyra Great King Wine till ledningen. Har nummer fem Veni Vidi Vici Karsk på utsidan. Då galopperar fem Veni Vidi Vici Karsk. På väg framåt först i andra spår. Sju Sambuca Knight som är på väg att ta över från fyra Great King Wine. Nummer sju, Sambuca Knight i ledningen när vi går ur den första svängen. Markförlust har det varit även för sex Proserpine. 500 meter. Diskvalificerad nummer fem, Veni Vidi Vici Karsk, Carlos Söderström. 500 meter gick på 15,1 med sju Sambuca Knight i ledningen följd där bakom av fyra Great King Wine. Tredje invändigt två Tight Tech. Via tredje spår avancerar nummer 12 Jessica Hines. Som är på väg fram för att ta positionen först i andra spår. Gör så där. Ger andra utvändigt till tre Skymaster. Längre ner på innerspår som fyra följer nummer 8 Ursus Hoff. Som tredje häst i andra spår hittar vi 10 Förryck. Som femma på inne nummer 9 Red Hawk och sist i andra spår. Där avslutar 11 Oscar Råde. 1000 meter gick på 16,4. Med 7 Sambuca Knight i ledningen som har 1500 meter kvar till mål. Leder med 12 Jessica Hines utvändigt ryggledaren 4 Great King Wine. Andra utvändigt har 3 Skymaster, 3 invändigt 2 Tight Tech. Tredje häst till andra spår nummer 10 Förryck. Fjärde utvändigt för nummer 11 Oscar Råde. Näst sist invändigt 8 Ursus Hoff, allra sist invändigt 9 Red Hawk. Strax upp till passeringen för 1500 meter. Dit nummer 7 Sambuca Knight kommer och passerar på 16,8. Strax ut på slutrundan 7 Sambuca Knight leder. På utsidan 12 Jessica Hines. Tredje ryggledaren 4 Great King Wine. Tredje invändigt 2 Tight Tech. Andra utvändigt 3 Skymaster. Som tredje häst i andra spår nummer 10 Förryck. Där bakom i andra spår 11 Oscar Råde. Vi har dem strax ut på den sista bort till långsidan. Det är mindre än 800 meter kvar till mål. Med nummer 7, Sambuca Knight i ledningen 12. Jessica Hines på utsidan. Ryggledaren 4, Great King Wine. Andra utvändigt för 3, Skymaster. 2000 meter, kilometer tid 16,5. Då har vi dem strax in i slutsvängen. Med nummer 7, Sambuca Knight i knappa längdens ledning. Där framme har 12, Jessica Hines på utsidan. Då provar 11 Oscar Råde först i tredje spår. Tar sig snabbt fram här som 3-4. Där var de mitt i slutsvängen. Med nummer 7 Sambuca Knight i ledningen. Här kommer 11 Oscar Råde fram som tvåa. Där bakom följer 4 Great King Wine. Då kommer luckan också för 2 Tight Tech. Som ut ett spår här vid upploppets början. Med nummer 11 Oscar Råde med grepp. 11 Oscar Råde kopplat grepp. Här kommer längre ut 2 Tight Tech. Här kommer också på innerspår nummer 4 Great King Wine. Det står mellan 4 Great King Wine eller 2 Tight Tech. Det är stenhårt med 4 Great King Wine vinner.
Resultat lopp 8 V645, dagens dubbel 1 V43 och V31. Här segrade nummer 4 Great King Wine, Stefan Söderqvist. Två blev nummer 2 Titech, Peter Untersteiner, 3 nummer 11 Oscar Råde, Carl Johan Jeppsson, ordningsfull 4 2 11. Segrande Great King Wine är uppfödd av Peter Martinsson Helsingborg, ägd av Denko HB Kollered, tränad av Admir Sokanovic och körd av Stefan Söderqvist. Välsa kretsen kring Great King Wine. Välkomna till prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Grattis. Tack så mycket. Är du överraskad? Nej, inte direkt. Han har heller ju haft flera bra prestationer egentligen, så han skulle ha vunnit lopp tidigare, men han har haft dåliga lägen och gjort bra lopp, men det har inte räckt riktigt. Hur tufft är det som nybliven fyraåring att gå ut mot äldre? Det är klart att det är lite tuffare, visst är det så. Han har ju lite pengar på sig också, så att det är inte helt lätt. Känslan under loppet då? Det kändes bra. Omstarterna var ju lite till nackdel, för han var väldigt laddad, han var nästan lite värdhet, men... Den giltiga starten då? Ja, det var samma där. Han ville egentligen för mycket, men han är tävlingsinriktad, så han försöker hålla sig trav. Och du fick en bra start? Fick en jättebra start, så att... Hade du det på känn? Ja, skulle han vara rättvänd och vi skulle... klaffa, eller att det skulle klaffa, så trodde jag att han skulle kunna öppna. Känslan 300 kvar? Ja, det kändes bra. Jag var lite så där om jag skulle ut i andra spår och knuffas med Jeppsson när han kom då. Knuffas? Ja, vi hade nog möts som det såg ut på halva vägen, och jag var då låta bli det och chansade på open stretch ändå. Det är många små beslut på kort tid. Ja, det är ju så. Och ibland gör man rätt och ibland fel. Det var första gången hästen gick med rycktussar. Är det något sånt där man har i bakhuvudet att helst vill jag inte rycka dem? Ja, visst är det lite grann så. Det behövde jag inte göra idag heller. Margaretas Valenius lopp på Solvalla nästa lördag. Hur tror du han står sig där? Jag har ingen aning om vad det blir för hästar överhuvudtaget. Men det här är en häst i varje fall som är på väg uppåt. Sen är det jättesvårt att veta hur långt det kan räcka. Och du är på väg uppåt. Inlett starkt här på Åby. Ja, det har gått jättebra. Så att, och speciellt på hemmabanan, det är ju extra roligt. Grattis. Tack. Segreflering, lopp 8, V645. Här kommer nummer 4, Great King Wine, tränad av Admir Sokanovic, körd av Stefan Söderqvist.